Hej och välkomna allihopa till Dunderspelar och en ny video där vi ska gå igenom vilka hjältar som ligger bra till för att få ett Legendary Skins i nästa event. Och nästa event vet vi ju sedan tidigare, det är ingen hemlighet och det är inte speciellt överraskande heller. Nästa event är Winter Wonderland 2018 som då är det tredje juleventet vi får. Och när jag skriver och spelar in det här så vet vi inte speciellt mycket om eventet eller dess startdatum. Men vi kan titta tillbaka på tidigare event, som sagt det här tredje juleventet vi får. 2016 som var det första då började Winter Wonderland den 13 december och förra år så började eventet den 12 december. Så det bör ju vara ungefär där det startar igen. Faktum är att jag ska bara kolla upp här på almanackan och se. Det brukar vara tisdagar, så att en rimlig gissning är kanske 11 december i år. Det är en kvalificerad gissning. Det brukar gå live klockan 20 på tisdagar. Och 11 december i år är en tisdag. Men det är en gissning, en kvalificerad sådan möjligen, men det är en gissning från min sida. Speciellt om man ska titta tillbaka från tidigare år. Det vi däremot redan vet är att vi inte kommer att få något nytt game mode. För att om ni kommer ihåg så fick vi faktiskt Mays jättehand. Jag kommer inte ihåg exakt vad det hette, men det var May som och sen så var det Winston. Det var någon jättehand game mode. Det var nytt, det fick vi förra året. Men på sistone har nytt innehåll, nya game modes. Det har lyst med sin frånvaro i de här eventsen. Det är tydligt att Blizzard och Overwatch-teamet arbetar på något som är verkligt tidskrävande. För vi har numera fått vänja oss vid att ett nytt event, ja, det betyder nya skins. Och det betyder absolut inget mer. Så att samma sak gäller tyvärr då, får man lov att säga, Winter Wonderland 2018. Nya skins, absolut. Nytt game mode? Nej, inte den här gången heller, tyvärr. Så med andra ord, skins. Det kommer vi få. Så vilka fem hjältar tror jag, baserat på tidigare events och så vidare, ligger bäst till för att få ett nytt Legendary Skin? Det här är bara, det brukar vara en 6, kanske 7 stycken hjältar, give or take, som får ett Legendary Skin. Så att det kommer ju vara fler, om det skulle vara så att jag mot all förmodan har rätt på de här. Men ni får jättegärna gå loss i kommentarerna och berätta vilka ni tror kommer få, vilka ni tycker borde få och vilka ni hoppas får. Men det här är åtminstone min lista av fem hjältar som jag tror kommer få Legendary Skins i Winter Wonderland 2018. Genji. Genji har fått tre stycken Legendary Skins, fått ett Epic Skin och senaste skinnet var Baihu på Year of the Dog. Baserat på den likade achievement-bilden från förra eventet, alltså Halloween Terror-eventet, så var vi många som var ganska säkra på att Genji skulle få ett riddarskin lagom till Halloween. Och så blev det inte. Det var vi gissade fel helt enkelt. Skinnet på bilden, den lilla bilden där, var faktiskt Pharah skin. Så det var hon som fick det riddarskinnet. Genji, ja, gick lottlös, gick skinlös från Halloween Terror. Och det gör ju att man spontant känner att Genji ligger extremt bra till för att få ett skin. Han har aldrig fått något skin i Winter Wonderland tidigare. Och det senaste Legendary Genji fick var faktiskt för snart ett år sedan, som vi var inne på, Bio-skinnet i Year of the Dog. Så slår man ihop allt det där, han har inte tidigare fått någon Winter Wonderland skin. Det var nästan ett år sedan senast. Ja, jag tror verkligen att Genji får ett nytt skin nu i vinter. Widowmaker. Widowmaker har fått tre stycken Legendaries och två Epic. Senaste skinnet var Spider i Halloween Terror 2018. Så okej, okay, Widowmaker fick faktiskt ett skin senast i förra eventet. Jag känner till det. Så det kanske minskar hennes chanser, kan man tänka sig, att få ett skin. Men ni får komma ihåg, det var bara ett Epic skin som hon fick här om sisten. Om vi ska hitta hennes senaste Legendary, ja, då får vi backa bandet hela vägen till Year of the Dog, precis som med Genji. Och som jag var inne på tidigare då med Genji, Year of the Dog, ja, det var för nästan ett år sedan. Så jag tror turen har kommit till våran lilla franska prickskytt att ro hem ett Legendary skin i det här vintereventet. Reinhardt! Två stycken Legendary har Reinhardt fått och två Epic, och senaste var Grid Iron skinnet, Grid Iron Heart, jag vet inte vad det heter, Grid Iron, från Summer Games 2018.
Reinhardt är en av de populäraste och mest spelade hjältarna i spelet, men den kärleken har inte direkt överförts till mängden skins. Faktum är att Reinhardt funnits med i spelet sedan lansering och ändå bara lyckats skrapa ihop 2 stycken legendaries. Det är alltså en himla massa events där han har gått lottlös. Så jag personligen tycker alltid att det är kul med nya skins till tanks för att de är stora och det finns liksom så mycket att arbeta med. Det är väldigt tacksamt. Jag tycker de ofta blir bra, de här tankskinnen. Så att det är dags för Reinhardt. Han har väldigt, väldigt magert med eventskins. Så ge oss en klassiker här som ni gjorde. Grid Ironheart skinnet. Jag tycker det är en klassiker. Jag tycker det är fantastiskt bra skin. Snälla Blizzard, gör om det igen. Gör Reinhardts nästa skin till en klassiker. Det med. Jag tycker han förtjänar det. Så en gissning från mig som jag tror stenhårt på. Reinhardt kommer få ett Winter Wonderland skin. Ash. 0 legendaries, 0 epics. Okej, ibland får nya hjältar ett skin omedelbart och ibland så får de snällt bara vänta på sin tur, helt enkelt. Och vi alla sitter här och väntar på nya skins till Ash förstås, men mycket på grund av att vi faktiskt vill se vad Blizzard kokar ihop till hennes plåtiga sidekick Bob. För om ni kommer ihåg på BlizzCon så berättade Jeff Kaplan då att när Ash får nya skins, och det har vi också kunnat se på Legendary skinsen som nu finns tillgängliga vid lansering av Ash, att ja, då får Bob också nya skins. Så att det gör ju att man sitter och hoppas lite extra, dels för att hon är ny så att det skulle vara kul att få in lite nya cosmetics till Ash, men också för att Bob får skins också. Det är så himla kul. Bob har ju gått och blivit, det är ingen hemlighet, Bob har ju gått och blivit en enorm fan favorite i hela Overwatch community. Och jag vet inte, ett tomteskin på Bob kanske, Santa Bob, vad vet jag. Det är lite önsketänkande från min sida, men man kan väl få hoppas åtminstone. Sista hjälten ut på min lista över 5 stycken hjältar som är troliga att få legendary skins i Winter Wonderland, att det är Orisa. Hon har fått 2 legendaries och 0 epic. Hennes senaste legendary tror jag var i anniversary eventet när någon Forest Spirit, jag är inte säker på namnet, men det är supersnygga anniversary event skinnet. Visst, Orisa har inte varit med sedan lansering, det har hon inte, men hon har varit med länge. Faktum är att hon var den tredje hjälten som lades till i spelet efter lansering, så hon har varit med en hel del i spelet och varit med i en hel del events, men hon har inte direkt samlat på sig en massa skins genom åren. Som vi var inne på, 2 legendaries har hon lyckats skrapa ihop. Det är inte supermycket och jag tror inte att det är en för galen gissning eller för tokig förhoppning att sitta här och säga att Orisa kanske får ett skin. Hon ligger väldigt, väldigt bra till. Jag tror att det kanske till och med är en ganska rimlig gissning att gissa på Orisa. Och jag vet att det finns, jag har läst det ibland på vår Discord långt tidigare och i bara generellt när man kollar igenom så här fanmade skins och sånt där, att folk håller en tumme för att kanske få se Orisa som någon typ av tomteren, något tomtetema på hennes skin, att hon är en av Santa Claus renar helt enkelt. Och jag vet inte, det skulle passa väldigt bra nu när det är Winter Wonderland runt hörnet. Så oavsett vad det blir så tror jag faktiskt att Orisa ligger väldigt, väldigt bra till. Så, det var allt för den här videon. Det var allt för mina gissningar. Så, vad tror ni om de här gissningarna? Hoppas ni på något annat? Tror ni att jag är någonting på spåren? Jag brukar ju faktiskt, även om jag inte gör content kring det, så brukar jag gå tillbaka. För jag brukar göra såna här gissningsvideos inför varje event. Jag brukar gå tillbaka och se hur många rätt jag hade. Ibland har jag många rätt, ibland har jag mindre. Men den här gången så känns det som att visst, Ash, ja, hon kanske inte fått skins, men de andra 4 borde få det. Det är åtminstone vad jag känner. Men berätta jättegärna vad ni tycker, vad ni tror och vad ni hoppas på i kommentarerna, så syns vi snart igen. Toodles!